Jag heter Gabriel Wikström, jag är folkhälso-, sjukvårds- och idrottsminister. Innovation för mig det är att hitta nya lösningar på gamla problem, lite förenklat sagt. Och politikens roll för att främja innovation det är att bygga system och ett ledarskap som gör att man tar tillvara inte minst medarbetarnas kreativitet i att hitta de här nya lösningarna. Hur viktigt kommer preventiv vård bli i framtiden för att klara hälsoutmaningarna? Preventiv vård kan man säga, om vi pratar om framtidens utmaningar så borde preventiv vård vara mycket, mycket viktigare redan idag. Det är för att det är just de långa tidshorisonterna vi måste ha med oss när vi pratar om hur vi ska förebygga sjukdomar som cancer eller diabetes eller demens eller vad det nu kan vara för någonting. Så det borde vara viktigare idag. Det kommer definitivt vara helt avgörande bara inom några år för hur om vi ska kunna klara av de stora utmaningar som de nya sjukdomarna kommer med. Ge exempel på områden inom vården som skulle behöva bli mer innovativa för att klara hälsoutmaningarna. Jag tror att vi behöver vara mer innovativa inom hela vården, men ett område som vi behöver ha särskilt fokus på, inte minst med tanke på prevention och ett främjande arbete, det är ju primärvården. Det handlar dels om att få in mer forskning i primärvården, men också om att kunna bygga ett ledarskap och kunna bygga nya organisationsformer och strukturer som främjar innovation inom den här första linjens vård. Finns det något regeringen kan göra för att förbättra ett tidigt upptag av innovationer i vården? Det som regeringen har så stort fokus just nu och som vi måste ha stort fokus de närmaste åren, det är på dels kompetensförsörjningen. Att vi har rätt personal på rätt plats i rätt tid. Det här är ju kanske framförallt en landstingsfråga, någonting för vårdgivarna, men eftersom det är en utmaning som finns över hela landet så måste regeringen engagera sig mer. Det är nummer ett. Nummer två det är att få en bättre fungerande e-hälsa. Idag har vi de kanske mest fantastiska tekniska landvinningar som mänskligheten har kommit fram till. De finns inom hälso- och sjukvården. Men samtidigt så har vi grundläggande IT-system som inte pratar med varandra. Vi har data som ska registreras som inte det räcker att registrera bara en gång utan man måste göra det två eller tre eller fyra gånger om en och samma patient och så vidare. Och kan vi få det här att fungera bättre så kommer vi också att stödja och gynna innovation inom hälso- och sjukvården. Stefan Löfven har vid flera tillfällen pratat om life science som en svensk basindustri. Mm. Innebär det att samarbetet på detta område ökat mellan departementen, social-, utbildnings- och näringsdepartementen? Och huruvida det har ökat eller inte, det är svårt för mig att avgöra. Men under min tid som minister så har vi definitivt haft ett väldigt, väldigt djupt samarbete med andra berörda departement. Och jag har också ägnat en stor del av min tid åt just life science-frågorna. De är viktiga inte bara för att vi ska få fram nya exportprodukter och nya svenska företag utan också för att vi ska kunna utveckla den svenska hälso- och sjukvården och få en mer jämlik vård och en vård som kommer de svenska patienterna till del på ett bättre sätt. Tror du på nya former av samarbeten mellan till exempel läkemedelsbolag, forskare, sjukhus, IT-företag, vårdföretag och politik för att hitta lösningar på Sveriges hälsoutmaningar? Jag är säker på att vi måste ha nya former av samarbete. Samtidigt som vi bygger upp de samarbeten som redan finns idag och fördjupar dem så måste vi också se hur kan vi hitta nya vägar framöver. Och det kan handla om till exempel att knyta forskningen närmare primärvården och då hitta kanalerna däremellan för att inte minst främja innovation och life science. Men det kan också handla om att som sagt stärka de strukturer som redan finns idag. Ett exempel är ju den högnivågrupp som har jobbat med nya läkemedelsstrategi. För att vi ska förstå allvaret, skulle du kunna ge några exempel på och beskriva klyftorna gällande svenskarnas hälsa och vård? Det är många människor som hajar till när man pratar om klyftor i hälsa i ett land som Sverige. Vi är ett av världens rikaste och mest välmående länder. Men ändå så ser vi att det finns skillnader i hälsa och en av de mest uppenbara det är att det skiljer till exempel drygt 5 år i förväntad medellivslängd mellan en kvinna med kort utbildning och en kvinna med lång utbildning. Och det här är naturligtvis helt oacceptabelt men vad värre är det att den här skillnaden dessutom har ökat bara sedan början av 2000-talet med nästan ett helt år.
Så utvecklingen går åt fel håll, och för att bryta den så har ju regeringen ställt upp ett mål om att sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Kan du beskriva faktorerna som gör att den här kvinnan med låg utbildning lever 5 år kortare? Det finns naturligtvis väldigt många faktorer, och en ofta förbisedd faktor, det är just status. Alltså man kan säga ojämlikheten i sig skapar ohälsa. Det finns mycket spännande forskning på det här området, och man kan se att på en och samma arbetsplats, trots att alla har en bra utbildning och kommer från välprivilegierade bakgrunder, så kan det ändå skilja i medellivslängd mellan cheferna högst upp i hierarkin och medarbetarna som står längst ner i hierarkin, och det beror bara på status. Och det tycker jag visar så väl hur komplicerad den här frågan är, och att vi inte bara kan lösa hälsoklyftorna genom att koncentrera oss på hälso- och sjukvården eller genom att bara koncentrera oss på folkhälsopolitiken. Vi måste inkludera utbildningspolitiken, måste inkludera arbetsmarknadspolitiken och måste inkludera nästan varje politikområde om vi ska lyckas med detta. Så vad är det gällande statusen som har sån stor och viktig effekt då? Det är naturligtvis återstår att beforska, men jag tror att en del i detta kan vi kan jämföra med den utveckling vi har när det gäller psykisk ohälsa. Vi ser att den ökar egentligen i hela västvärlden. Och psykisk hälsa har ju mycket hur man uppfattar sig själv i relation till andra. Hur man ser på sina framtidsutsikter, ens möjligheter att bilda familj eller leva ett lyckligt liv i övrigt eller vad det nu kan vara för någonting. Och det är klart att psykisk ohälsa därmed också påverkas i väldigt hög utsträckning utav en status i samhället i övrigt. Men det räcker inte bara med att prata om psykisk ohälsa som sådan. Vi måste också se att människor som lider utav olika former av psykisk ohälsa får också sämre somatisk vård. Man får inte alls samma behandling när man söker för till exempel hjärtproblem eller andra typer utav kroppsliga sjukdomar. Och det är ett exempel på hur viktig statusen är för hälsan i stort. Hur viktigt är det att förbättra hälsan och vården för de som har det sämst? Hur ska det gå till och vilka aktörer måste ta huvudansvaret? Det är helt avgörande att förbättra hälsan för de som har det sämst. I första hand naturligtvis för de här individerna. Men också om vi vill ha ett samhälle som dels är anständigt, som håller ihop och där alla människor verkligen har ett lika värde. Men också när vi pratar om effektivitet, när vi pratar om utveckling, då kan vi inte ha ett samhälle som bara på grund av att människor är fattiga eller kommer från en viss bakgrund får en sämre hälsostatus. Det är för att om historien har lärt oss något så är det att vi inte kommer att veta vilka som kommer att bli de individer som lyckas i näringslivet eller i underhållningsbranschen eller vad det kan vara för någonting, och att därmed sortera bort talanger redan från start på grund av att man tillhör fel bakgrund, det är väldigt daterat och det är inte någonting som ett modernt samhälle har råd med. Så kan man säga att klassklyftor motverkar innovation? Det skulle jag definitivt vilja göra. Jag tror att, och vi ser ju särskilt om vi tittar tillbaka i historien, att under den tiden när man hade ett extremt hierarkiskt samhälle, inte minst i många länder i Europa. Ett samhälle som det bara en liten elit hade rätt att tycka och tänka något sånär fritt. Ja, då blev det inte så mycket innovation heller, och då blev det inte heller så mycket framåtskridande. Men i och med upplysningen, i och med också den senare demokratiseringen, så har ju helt enkelt människors kreativitet tillåtits blomstra. Och vi har nått dithän där mänskligheten kanske, dit vi aldrig trodde att vi skulle nå. Så jag skulle definitivt vilja hävda att demokrati, att se till alla människors lika värde, att skapa jämlikhet, det främjar definitivt innovation. Finns det några oväntade aktörer som kan vara med och bygga framtidens hälsa för Sverige som kanske normalt sett vi inte tänker på? Jag skulle vilja säga att traditionellt sett så har vi ju sett att hälsa främjas framförallt via vården. Jag tycker att det är som sagt ett väldigt traditionellt synsätt, men som inte riktigt passar in i en modern bild utav vad hälsa är. Om vi ska kunna främja hälsa, om vi ska kunna sluta de påverkbara hälsoklyftorna, då måste alla aktörer i samhället sätta hälsa högt upp på dagordningen. Det handlar om allt ifrån regeringen som sådan, regeringens myndigheter, ministrar med ansvar för olika politikområden,
till andra samhällssektorer som till exempel näringslivet eller för den delen den ideella sektorn. Och jag tror att lyckas vi med detta, då kommer vi inte bara att nå målet om en mer jämlik hälsa, utan då kommer vi också att kunna arbeta på ett helt nytt sätt, och det kommer också främja andra mål som vi har, inte minst för ekonomin, inte minst för framåtskridande och innovation. Hur ser du på till exempel skolans roll eller livsmedelsbranschens roll för att jobba för svenskarnas framtida hälsa? Helt avgörande. Skolan har ju en dubbel uppgift. Dels eftersom vi vet att lyckas man med sitt kunskapsuppdrag, se till att människor lämnar skolan med de kunskaper som man har rätt till och förväntas ha när man träder in i vuxenlivet, så får man också en bättre hälsa på köpet. Men också därför att skolan i sig kan bidra till en bättre hälsa, inte minst med de aspekter som du själv tog upp med när det gäller att motverka fetma, stillasittande, det som vi vet är de stora folkhälsoutmaningarna framöver. Livsmedelsbranschen har på samma sätt ett stort ansvar. Det handlar om att när vi nu vet att för rika länder som Sverige så är kanske just fetma, övervikt, stillasittande den riktigt stora utmaningen på folkhälsoområdet, då blir det väldigt intressant vad det är vi egentligen stoppar i oss och vilka mängder vi gör det av. Och här har livsmedelsbranschen ett stort ansvar men också en stor möjlighet att främja en god hälsa. Men hur ska man koordinera samarbetena mellan de här olika aktörerna för att man ska kunna dra åt samma håll och utbyta idéer och att innovation uppstår? Och det är den stora frågan, och ett sätt som regeringen har valt att tackla på, det är just att ställa upp ett gemensamt mål om att sluta de påverkbara hälsoklyftorna. Och just eftersom det är ett övergripande mål för regeringens arbete men också för Sverige som land, så innebär det att alla aktörer måste förhålla sig till det här målet på ett eller annat sätt. Det är nummer ett. Nummer två är naturligtvis att hitta strukturer för att främja samarbete. Jag menar, Sverige är ju stuprörens förlovade land. Befinner man sig i ett stuprör, då går det ganska bra, men så fort det är flera aktörer som ska samarbeta, oavsett om det är vård eller utbildning eller andra delar, då brukar det krångla till det. Vi måste hitta bättre samarbetsstrukturer om vi ska kunna nå mål som sluta de påverkbara hälsoklyftorna, eller för den delen om vi ska kunna främja innovation generellt i samhället. Så vad är ditt korta budskap till alla de aktörer som vill vara med och ta ansvar och kanske göra affärer och hitta innovationer och samarbeta? Ja, mitt korta budskap är att inte underskatta vikten utav kontakter. Kontakter med andra aktörer inom en och samma bransch, kontakter med politiken, kontakter med det övriga samhällslivet, och se på vilka sätt som man kan främja de här kontakterna och de här mötesplatserna. Jag tror att det är det som är den stora nyckeln till att klara av framtidens utmaningar. Det är att vi samarbetar mycket, mycket djupare än vi gör idag. Varför ökar barnfetman och vilka konsekvenser får det för samhället och individen? Barnfetman ökar ju på grund av en rad faktorer, men framförallt handlar det om förändrade matvanor, men också förändrade vanor när det gäller motion och fysisk aktivitet. Och vi kan se väldigt tydligt att bara under den korta tid som det har funnits ny teknik i form av smartphones eller paddor, så kan vi säga att hälsan hos vissa grupper barn har kraftigt försämrats, eller åtminstone när det gäller kondition och övervikt. Och jag tror att vi vet ungefär vad vi behöver göra. Vi behöver äta bättre, vi behöver röra på oss mer. Den stora frågan är, hur kan vi se till att bygga in det där i vardagen? Och då handlar det om väldigt många olika saker som måste ske på en och samma gång. Vi måste titta på hur planerar vi våra hus och hur planerar vi våra städer. Gör vi dem på ett sådant sätt så att man inte behöver ta en hiss eller rulltrappa när man ska förflytta sig mellan våningarna? Gör vi dem så att man slipper ta en bil eller buss när man ska förflytta sig, utan faktiskt kan gå eller cykla? Det är en punkt. En annan punkt är, hur främjar vi ett gott föreningsliv? Se till att alla barn kan delta i idrottsaktiviteter på sina villkor. Man inte har för tidiga elitsatsningar, att man inte har för höga avgifter. Och här har ju också regeringen
inte minst bidragit genom att presentera mer medel till idrottsrörelsen för att man ska kunna ha låga avgifter. Men det är några exempel på vad man måste göra för att kunna möta den här utvecklingen. Hur allvarligt ser du på barnfetman som ökar? Vad på individnivå och samhällsnivå? Ja, den är väldigt allvarlig. Den är naturligtvis framförallt allvarlig för de individer som drabbas eftersom det innebär förhöjd risk att insjukna olika typer av sjukdomar, men också för att det kan vara väldigt besvärligt i vardagen. Men det är också en stor samhällsfråga. Vi vet att Sverige ligger relativt lågt när det gäller fett med olika kategorier om vi jämför oss med många andra länder. Men prognoserna ser inte goda ut. De ser ut som att vi kommer att ha en väldigt snabb ökning i Sverige. Och det här måste vi ta på allvar, för att det här kommer att kosta enorma summor pengar. Det kommer att kosta i mänskligt lidande och kommer ställa enorma krav på våra samhällssystem. Samtidigt som det borde vara enkelt att komma åt, för det i grund och botten så handlar det om kost och fysisk aktivitet. Finns det någon lag eller lagar som ni funderar på skulle kunna göra skillnad? Inte i första hand. Vi håller just nu på att i dialog med Folkhälsomyndigheten ta fram ett nytt uppdrag där Folkhälsomyndigheten ska titta just på vad kan vi göra brett i samhället för att främja en bättre kost och en ökad fysisk aktivitet.